Vad ska du ha för kavajen? Förlåt, jag såg inte. Den är inte till salen. Nej. Den är inte till salen. Nej. Vad är solidaritet? Solidaritet. Vad är en solidarisk handling? Jag tycker att det är viktigt. Jag tycker att där i ligger lösningen, så att säga. Den framtida lösningen handlar just om solidaritet. Så jag pratar gärna om det. Ja. Om du tittar, det här, vi kan säga att det här är en nyckel. Ser du den? Vi låtsas att det är en nyckel. Vi kallar den för solidaritet. Och jag tror att den här nyckeln är framtidens nyckel faktiskt. Jag tror att, att den här nyckeln öppnar framtiden till liksom andra slags värderingar. Jag tror att vi måste börja mäta samhället, inte bara i BNP. Utan kanske hur jämlikt samhället är, hur hållbart samhället är. Mm. Hänger du med? Det handlar om en fördelning av resurser. Det handlar kanske om att de som är rikare måste betala mera skatt. Men det är en solidarisk handling och det är för ett jämlikare samhälle. Och vi vet idag att i ett jämlikare samhälle så mår folk bättre. Det har vi statistik på, så att säga. Det har vi statistik på, så att säga. Ja, det har vi. Ja. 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 Mm. Solidaritet pratar vi om. Mm. Och du bor ju här ganska nära här där vi befinner oss nu på Östermalm. Nej, jag bor på Gärdet. På Gärdet. Mm. Det är ju ganska centralt här i Stockholm i alla fall. Ja, ja. Absolut. Mm. Nej, stopp. Alltså, jag vill stoppa här och så måste jag bara få säga att stå till svars. Alltså, varför är det så att människor med ideal alltid måste stå till svars? Att man alltid måste plocka ner det på en individnivå? Att man inte kan få ha ideal och mål och visioner? Att vi liksom bara ska vara cyniska